Ska vi titta på släpvagnsliften? Besiktigad och godkänd utan anmärkning. Ja, här bak så kontrollerar vi hydraulsystemet när det gäller fyllningsnivån på tanken. Kontroll av stödbenen, och de är ju en av de viktiga funktionerna. Därefter så ska stödbenen sättas till marken. Och när de främre benen är på plats så sänker vi de bakre. Här under har vi ett vattenpass som vi kan använda för att ställa liften i våg.